Välkomna tillbaka till Klaus garage. Som ni ser här så fick jag ner den på växellådan från GT:n. Och den ska vi renovera såklart. Vi öppnar upp den och ser vad som är trasigt. Ersätter det trasiga. Byter ut alla packningar. Kanske till och med måla den. Så det ser schysst ut. Det är vad vi ska göra idag. Men det här har jag aldrig gjort förut. Så vi får se hur det går. Jag tror i alla fall att jag har lossat allt. Vi får se. Det börjar hända någonting. Jävlar. Nu kommer den. Nu kommer. Voila! Så det är det jag ser. Exakt. Här har vi några kuggar som saknas. Jättestora bitar som försvunnit där. Jävlar.
Sådär ja, mina vänner. Nu har ni fått se hur man demonterar en låda. Det var ingenting svårt. Och vi hittade det trasiga. Men tyvärr så går det inte att laga den. Så vi måste byta ut hela vad den nu heter. Vilket blir svårt att få tag på. Och dyrt också. Så vi får se. Bara leta vidare. Kanske hitta någonting.